ኮሌክቲቭ ትራፊክ ኮሌክቲቭ ትራፊክ ኮሌክቲቭ ትራፊክ ህዝባዊ መጓዓዝያ ሬሳ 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 ጉዕዞ ወይ መገሻ ፖቶጌት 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 አባቡር Var är tågstationen? Var är tågstationen? Var är tågstationen? معرفو بابور أبيو Jag skulle vilja åka till Stockholm. Jag skulle vilja åka till Stockholm. Jag skulle vilja åka till Stockholm. Nab Stockholm kredde det nere. Är det här plattform för Stockholm central? Är det här plattform för Stockholm central? Är det här plattform för Stockholm central? زينا بمأكل ستوكهولم زوسد مصبي بوتا ديو Var byter jag för Gamla stan? Var byter jag för Gamla stan? Var byter jag för Gamla stan? När Gamla stan kred أبي صغير stanna det här tåget vid Solna. Stannar det här tåget vid Solna? Stannar det här tåget vid Solna? Zababur ab Solna تطوت بالديا. Hur mycket kostar det till Älvsjö? Hur mycket kostar det till Älvsjö? Hur mycket kostar det till Älvsjö? När Älvsjö تقعد كندا يواجو. När går nästa tåg? När går nästa tåg? När går nästa tåg? تسعب بابور مع سياد خيد ويتبقس. Tåget är sent. Tåget är sent. Tåget är sent. Babur donga. Var kan jag köpa en biljett? Var kan jag köpa en biljett? Var kan jag köpa en biljett? Ticket kan vi inte göra. Biljettautomat. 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 Nej, ticketmaskin. Var finns biljettautomaterna? Var finns biljettautomaterna? Var finns biljettautomaterna? Nej, ticketmaqrats mashinat أبي ينزركبا. Inställt tåg. Inställt tåg. Inställt tåg. ዝተሰረዘ ጉዕዞ ባቡር. Tåget har ställts in. Tåget har ställts in.
توغت هوسلس إن تحسيبو زنبرا قعزة بابور تسرزو نارغور سيستا توغت نارغور سيستا توغت نارغور سيستا توغت ناي موجة بابور ساعات كندية تخيد إنغونغ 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 ما يتوي utgång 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 موتي information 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 حبريتا karta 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 resväska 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 borsa magasha en biljett tack en biljett tack en biljett tack حنش تيكت يغني لي vart vill du öka vart vill du öka vart vill du öka ناوي تقعز دليخا jag vill öka till Malmö jag vill åka till Malmö jag vill åka till Malmö نمبر مو قاعد ليه jag vill ha en biljett till Flen jag vill ha en biljett till Flen jag vill ha en biljett till Flen حنش تيكتنا Flen دليه en enkel till Stockholm en enkel till Stockholm en enkel till Stockholm när hade gått تيكتنا بستوكholm när avgår tåget när avgår tåget när avgår tåget بابور ساعات كنديات بقس en tur och retur till Norge en tur och retur till Norge en tur och retur till Norge مخيدن مملسن تكت ناب نروي det blir 450 kronor det blir 450 kronor det blir 450 kronor 450 kronor يخون له بتولدو كونتانت إلى ميكوت betalar du kontant eller med kort betalar du kontant eller med kort بكاش ويس بكاردي إخا تخفل jag betalar med kort jag betalar med kort jag betalar med kort بكارد إيز خفل jag betalar kontant jag betalar kontant jag betalar kontant بكاش إيز خفل
هاري بليتن هار بليتن هاري بليتن أبزع لك تكت غور ده هاربوسن تيل أبصالة غور det här bussen till Uppsala. Går det här bussen till Uppsala? За autobus Uppsala tredje. Tack, ha en trevlig dag. Tack, ha en trevlig dag. تاك هو يندرب لدوغ يغني لي سناي معلتي فاشغود فاشغود جنزبكا ويدما أبزار لك det här tåget till Katrineholm det här tåget till Katrineholm det här tåget till Katrineholm زابورنا بكاترينهولم دي أتخيد ursäkta kan jag få komma fram ursäkta kan jag få komma fram? ursäkta, kan jag få komma fram? Jag retar, كحلف دو. När kommer tåget fram till Oslo? När kommer tåget fram till Oslo? نار كومر توقت فرام تيل أوسلو زابابور مع سيانا بأوسلو تبتصح يوسكا ريسا تيل ستوكهولم يوسكا ريسا تيل ستوكهولم يوسكا ريسا تيل ستوكهولم نهاب ستوكهولم كجيش إيه ursäkta, jag tror att det här är min plats. Ursäkta, jag tror att det här är min plats. Ursäkta, jag tror det här är min plats. Jag rätta, kan vi mestani izukof mobilinata EU? Jag tror att du sitter på min plats. Jag tror att du sitter på min plats. Jag tror att du sitter på min plats. Kan ዝመስለኒ ኣብ ቦታዬ ኮፍ ኢልካ ኣለኻ tåget försenat tåget försenat tåget försenat babur ተዘናጉያ ድያ Var är restaurangvagnen? I början. Var är restaurangvagnen? I början. Var är restaurangvagnen? I början. ናይዛ ባቡር መግብን መስተን ዝርከቦ ባጎኒ ኣበይ እዩ ዝርከብ? ኣብ ቀዳማይ Var är sovvagnen? Var är sovvagnen? Var är sovvagnen? መደቀሲ ባጎኒ ናይዛ ባቡር ኣበይ እዩ? Sovvagnen är i slutet av tåget. Sovvagnen är
i slutet av tåget. Sovvagnen är i slutet av tåget. مدقسي باغوني اب موداتا نايزا بابور يزركب. Var är tågstationen? Var är tågstationen? Var är tågstationen? معرفي عند بابور أبيو. Hur lång tid tar resan till Göteborg? Hur lång tid tar resan till Göteborg? Hur lång tid tar resan till Göteborg? مقشانا بيوتبوري كنديك زي وسط. Nästa tåg kommer om 10 minuter. Nästa tåg kommer om 10 minuter. Nästa tåg kommer om 10 minuter. سعيبة تخيد بابور دحر 10 دقيقة متسئية. Har ni något att läsa? Har ni något att läsa? Har ni något att läsa? قليز نببدو علىكم. Kan man få något att äta och dricka här? Kan man få något att äta och dricka här? Kan man få något att äta och dricka här? أبزي قليز بالعويشتي اللودو. Skulle du kunna väcka mig klockan 7? Skulle du kunna väcka mig klockan 7? Skulle du kunna väcka mig klockan 7? ساعات شوعات هيك تسألني مخال كادو. På bussen. På bussen. På bussen. Ab autobus. När går nästa bussen? När går nästa bussen? När går nästa bussen? تعبات غيد autobus ساعات كنديات غيد. Var är busshållplatsen? Var är busshållplatsen? Var är busshållplatsen? متصبي autobus في فيرماتا أبي يزركب. Vilken buss åker till centrum? Vilken buss åker till centrum? Vilken buss åker till centrum? نعم أكل كتما أتخيد أوتوبوس أيانيتية. Vilken linje måste jag ta? Vilken linje måste jag ta? Vilken linje måste jag ta? أين مسمار بابور وأوتوبوس كواسد علني؟ Måste jag byta linje? Måste jag byta linje? Måste jag byta linje? جدا مسمار كغير على النضو. Var ska jag byta? Var ska jag byta? Var ska jag byta? أبي بوتا تغيير. Abel tar bussen till centrum. Abel
tar bussen till centrum. أبيل tar bussen till centrum. أبيل نما أكل كتما أوتوبوس كوسد إيو. Vad kostar en biljett? Vad kostar en biljett? Vad kostar en biljett? Hade ticket kunde iwago? Hur många hållplatser är det till centrum? Hur många hållplatser är det till centrum? Hur många hållplatser är det till centrum? نما أكل كتما قد ممتاوكا كندي فيرماتا ألو stiga på bussen eller tåget. Stiga på bussen eller tåget. Stiga på bussen eller tåget. Ab autobus ወይ ባቡር መስቀል. Stiga av bussen eller tåget. Stiga av bussen eller tåget. Stiga av bussen eller tåget. ካብ autobus ወይ ባቡር مورد. Nästa buss kommer om 20 minuter. Nästa buss kommer om 20 minuter. Nästa buss kommer om 20 minuter. صعيبة تمتص أوتوبوس دحر 10 دقيقة تمتصئية. När går sista bussen? När går sista bussen? När går sista bussen? ناي مودات أوتوبوس ساعات كم دقيقة تخيد. Har du en biljett? Har du en biljett? Hör du en biljett? Ticket alla kado. En biljett? Nej, jag har ingen. En biljett? Nej, jag har ingen. En biljett? Nej, jag har ingen. Ticket? I fall, jag vill in. Då måste du betala böter. Då måste du betala böter. Då måste du betala böter. ومو مقطعتي كتكفل يخا